mojongkattet. Ja. Så där, kattet. Hallå. Ahoy. God morgon, älskling. Akta. Snorpappret. Aj. Puss, farväl. Nej, där får du inte vara. Gå ner. Hej, Tilda. Titta, vi har pallat äpplen. Men Tilda, man får inte stjäla från äldre. Vad ska äpplet, jag menar gubben, säga? Ha, äpplet. Hej, palla inte mina gamlingar. Fult. Tilda, var tog du vägen? Där är du ju. Har du någon borste med dig eller jag måste borsta håret? Du är inte löss, va? Jag har inte löss, jag har mjäll. Jo. Skämta. Jaha, men jag har mjäll så då får du det nu. Jag ville skämta. Men va? Jag skojar ju, har du mjäll eller inte? Jag brukar kissa på mig. Wow. Oj, ut. Det skulle komma tillbaka så det kom det fram. Ja, ska vi gå ut till andra kanske? Jo, London ligger visst i Paris. Men vill du ha en badanka nu då? Nej, den märker då. Nej, men inte munnen. Mälker, gör som jag. Anka! Anka! Ge mig en ölkulla. Men... undrar om man kan grilla choklad? Nej, det tror jag inte vi ska prova. Här har du din öl, honey! Ah! Aj, har du blivit biten av räven? Shh! De sover! Kommer ni ihåg när vi retade Alicia? Men Alicia, dra upp byxorna och skit i dem. Honey, kan du gå in med den här gurkplantan? Ja. Vi måste åka och köpa kattmat. Försiktigt! Ja. Kolla Lyckan, en jättehare. Mamma, det där är ett rådjur. Kom nu Amanda. Ska vi köpa något mer än kattmat när vi ändå är där, eller? Ja, vi skulle ju kunna köpa vin, kanske, och... klev jag just i hundbajs. Akta! Anka? Nej, det ligger hästbajs där. Kan du gå och hämta duschtvål, Amanda? Duschtvål? Alltså, får du såna där skräckkänslor när du duschar? Skräckkänslor. Är någon där? Hallå? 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 Nej, det är bara i mitt huvud. Är det någon där? Nej, det får jag inte.
Jo, med smak i alla fall. Mm. Smaka bör man. Jag heter inte Börman.